Hallå, hallå! Det här är Micke från Kranich igen. Hoppas ni har det bra. Nu har vi kommit halvvägs in i året. I ett minst sagt lite annorlunda år får man väl lov att säga. Vi kämpar på. Kranich satsar vidare. Vi har ny personal på väg in i företaget. Håll koll på sociala medier så kommer vi berätta lite mer om det väldigt snart. Idag tänkte jag ta tillfället i akt och prata lite med en av våra viktigaste leverantörer på panelsidan. Det är ju välrenommerade LG Electronics och LG Electronics har ju en svensk representant, Peyman, som är med mig här. Hej Peyman! Hallå, hej! Hur är läget? Det är bra, tackar du själv? Ja, det är alldeles utmärkt. Det är topp, topp, topp. Har du fått någon semester än eller kommer du snart? Inte än faktiskt, inte än. Men det kommer. Jag tänkte ta 2 veckor snart då, när alla andra tar det. Så att man kan vara tillbaka när alla andra är tillbaka också. Ja, precis. Ja, just nu är det ganska svårt att förutspå egentligen någonting. Vi märker att försäljningsmässigt går det väldigt bra för oss, men vi märker också att det statliga incitamentet, sista ansökningsdagen för privatpersoner var ju igår, eller idag va? Idag är det, idag Ja, faktiskt. precis. Exakt. Och vi Och ler båda två, det kanske vi inte ska ja. göra. Nej, absolut inte. Nej, jag håller med. Jag gillar uttrycket våt filt över branschen. Men jag tror att det förnyelsebara är så starkt så att det kommer överleva alla utmaningar vi ser. Corona och allt vad det nu heter. Jag tänkte bara ta tillfället i akt. Är det något nytt på gång? Eller först och främst, de som inte har träffat Peyman. Kan du ge mig ett kort skäl? Yes, mitt namn är Peyman och jag jobbar på LG som Nordic Key Account Manager och mitt uppdrag är då att ta hand om den nordiska avdelningen av vår solcellsavdelning då och få affären att växa. Och det tycker jag att vi har lyckats med lite grann här med dig, Micke. Ja, kul. Ja. Precis, för att du ansvarar ju också för det här Pro-programmet där, partnerprogrammet. Precis. Vi har ju det här LG Pro-programmet också, partnerprogrammet förlåt, som vi har satt igång också i Norden där vi certifierar installatörer helt enkelt för att kunna ge dem den här extra premium-supporten och också hjälpa och skapa en liten synergi där mellan oss tre. Ja, men absolut. Och för installatörer som inte har kollat in det där än, gör det. För att det är ett väldigt trevligt program, mycket bra aktiviteter, de får verktyg och väldigt mycket information för att underlätta och lyckas bra med sin LG-försäljning. På produktsidan då, är det något nytt på gång? Ja, en hel del faktiskt. Vi har ju väldigt många uppgraderingar i år som vi gör på vår nuvarande produktportfölj. De här 6 stjärnorna som vi kallar dem för. Så att vi kommer göra lite uppgraderingar som vi har gjort en på vår NFC-modul här i juni. Och sen så vartefter så kommer vi uppgradera de andra också. Jag tror det viktigaste av de uppgraderingarna är våra Neon R och Neon R Prime-uppgraderingar som kommer ske i september respektive oktober. Då kommer vi gå över till större celler. Vi går från M4 till M4 plus-celler. Och sen så erbjuder vi nya varianter också på uteffekten på de panelerna som vi kommer ha för Neon R då med vit bakstycke. Kommer vi erbjuda 380, 385 och 390. Så det är jätteroligt att komma upp i de här högre effektklasserna med den här Ultra Premium-panelen då. Och sen då när det gäller svart bakstycke så kommer vi erbjuda 370 och 375 i år. Och vi höjer ju då också verkningsgraden på de här modulerna då. Så att på 390 där på Neon R så kommer det vara hela 22,6%, vilket är jätteroligt. Ja, verkligen. Spännande. Ja, när du säger de svarta panelerna där så är man ju väldigt imponerad. Alltså den här Prime-panelen är ju så svart så att det får ett svart tak och ser grått ut liksom. Svart som natten och Darth Vader. Ja, exakt. Ja, det är kul. Sen har jag hört ryktas någonting om att LG vill titta lite mer också på den kommersiella sidan. Det är några nya paneler på gång där också, va? Ja, det är faktiskt det. Vi är ju väldigt starka på villamarknaden där och satsat väldigt mycket av vår affärsstrategi där. Men nu har vi bestämt oss också och
satsa lite mer på det kommersiella segmentet. Så vi kommer faktiskt komma med en jättefin produkt som heter U6, eller Mono X Plus som vi kallar den för också. Och den kommer komma i två varianter, både 72-cell och 60-cell. Och det är vi enormt glada över, för det är ju någonting som vi var ute och pratade med installatörerna om och distributörerna. Och vi frågade dem, vad skulle ni vilja se? Vilken storlek skulle ni vilja se? Och det var ju majoriteten som sa att det är 60-cellen som de skulle se mer chanser med. Så att, då bestämde vi oss också att då skapar vi en 60-cell också parallellt med 72-cellen och erbjuder. Mm. Och de är ju väldigt högeffektiva, Micke. De kommer ju, 72-cellen kommer i 445 och 450 watt. Okay. Så det är väldigt högt. Mm. Och sen så har vi 60-cellen då som kommer i 365 och 370 watt. Och det är ju som sagt en panel som vi skapar för att försöka växa lite mer i kommersiella segmenten och vinna lite av de här projekten som är så fina här i Sverige. Vi har ju sett så enormt stora projekt här i Sverige på sistone och det är fantastiskt. Så där vill vi vara med och leka lite och försöka vara med där med de här två. Så det ska bli jätteroligt. Jag tror det kommer bli ett jättebra tillskott i portföljen, för vi märker ju också i våra förfrågningar från våra installatörer så frågar de väldigt mycket efter de faktorerna som LG har i sina paneler med garanti och verkningsgrader och så det här kommer bli jättebra. Liten snabb nyfiken fråga också, nu hoppar vi från kommersiellt tillbaka till villamarknaden, men har ni några planer på att lansera växelriktarna på den svenska marknaden? Ja, alltså vi håller på att planera för just det här med ESS och hela det här systemet som man ska kunna vara både kopplat off-grid och on-grid. Då. Mm. Så vi håller på att göra förarbetet just nu. Jobbar väldigt hårt för att samla in nätkoder och se till att det finns en stabil plattform att stå på här i Norden innan vi lanserar det. Så att vi ser någonstans att vi kommer lansera det i början av 2021. Då. Gud, vad spännande. Sen kan det vara så mycket om det skulle finnas en jättestor efterfrågan av någon kund, så självklart kommer vi överväga att lansera dem tidigare. Ja. Så vi jobbar förbilt med att göra förarbetet just nu. Det låter bra. Så Kranis är ju ett globalt företag och i övriga Europa så är det ju en otrolig framgångsprodukt för oss. Så vi säljer ju den otroligt bra i de andra länderna, så det är såklart att vi gärna vill också. Ja, vi ska snart. Tillsammans ska vi få det att funka. Men det låter ju jättebra det här. Jag tycker det skulle vara jättekul om vi kanske kunde göra en uppdatering. Att vi kan höras lite efter sommaren och så ser vi lite hur långt vi har kommit med de olika produktområdena. Kanske dyker upp något nytt, vem vet. Det händer mycket i branschen. Självklart. När som helst. Men nu du Pima, tack för att du tog dig tid. Och när du väl får ledigt, njut. Och sen så hörs vi helt enkelt. Tack själv, Micke. Ha en jättefin semester allihopa. Ja, tack. Hej då.